Men annars kan man ju fråga sig, vad har Arbetsförmedlingen med det här att göra? Med social ekonomi, och spelar det någon roll? Ja, ska jag svara? Jag tycker det, fast du får ta mikrofonen. Jag får ta mikrofonen, tack så mycket. Ska vi se. Jag kommer snart in på det där. Hej, Per Engdahl heter jag. Jag är sektionschef på Arbetsförmedlingen i Motala och jag är ansvarig för våran jobb- och utvecklingsgaranti bland annat, men också våran jobbgaranti för ungdomar. Behövs den sociala ekonomin och tycker Arbetsförmedlingen att det är viktigt? Ja, det är jätteviktigt. Och det är inte bara viktigt för Arbetsförmedlingen, utan det är viktigt för alla i det här rummet. Jag tänkte... Jag har svårt att stå still när jag pratar också, vilket gör det än värre. Men vi... Ja, men titta där. Så, ska vi se. Jag tar under. Så, nu har jag redan spilt en minut har jag gjort. Men jag vill faktiskt, för det du sa precis, det här med snedvridna konkurrens. Och jag tror vi var inne på att jag tror att det var, om det var Torbjörn som pratade lite grann om det här med snedvridna konkurrens och så. Vi ser det inte så. Alltså det är en jätteviktig del. Man kan prata om en undanträngningseffekt utav arbeten. Vi ser det inte så. Vi ser en inträngningseffekt utav människor som står en bit ifrån arbetsmarknaden. Om en person som står en bit ifrån arbetsmarknaden får komma in på arbetsmarknaden och börja arbeta, och det tyvärr skulle ske på bekostnad utav någon som står nära arbetsmarknaden, så finns det en samhällsekonomisk vinst i det hela. Vi pratar om inträngningseffekt. Vårt jobb på Arbetsförmedlingen handlar om till stor del faktiskt att flytta köer, att låta personer som står långt ifrån arbetsmarknaden kunna kliva in på arbetsmarknaden. Så nu fick jag säga det också, så har vi tryckt på det. Men varför behövs den sociala ekonomin? Eller egentligen två frågor skulle jag prata om. Behövs den sociala ekonomin i Motala och Vadstena kommun? Och då är det utifrån vårt uppdrag inom Arbetsförmedlingen. Och behöver den utvecklas? När jag skulle få prata om det här, så vet du nu, frågade Jonas mig om jag kunde... Flytta på det lite. Perfekt. Om jag kunde dra lite statistik och prata lite grann hur Arbetsförmedlingen jobbar. Men då gör jag lite civil olydnad nu, för jag vill agitera lite grann också. Och faktiskt säga varför det här är så himla viktigt på så sätt. Så jag börjar med den första frågan. Behövs den sociala ekonomin i Motala och Vadstena kommun? Vi har utmaningar, och vi har faktiskt ganska stora utmaningar om man tittar på Motala. Och då, Motala kommun, Motala Vadstena kommun, det är där vi arbetar. Vi har en växande grupp av arbetssökande som står långt ifrån arbetsmarknaden. Det kan vara personer som har en funktionsnedsättning. Inte alla som har funktionsnedsättning, men en del som har en funktionsnedsättning som står relativt långt ifrån arbetsmarknaden. Det kan vara nyanlända, inte alla nyanlända. En del kommer till oss med bra utbildningsbakgrund, kunskaper som direkt kan tas tillvara på arbetsmarknaden. Men en del nyanlända kommer till oss också med en utbildningsbakgrund som inte är så omfattande kanske, och som faktiskt har en bit ifrån arbetsmarknaden. Våra långtidsarbetslösa, som också har man inte arbetat på många år, och som ungdom har man inte arbetat på 2 år. Så är man relativt långt ifrån arbetsmarknaden. Jag kanske aldrig kommit in på arbetsmarknaden. Höga sjuktal lägger jag till i slutet. Men jag ska bara förklara lite snabbt. Så den första delen av det här. Då ska jag bara understryka hur viktigt jag tycker att just den här delen är. För oss här i Motala. Vi pratade om Malmö. Att det fanns drivkrafter och incitament i Malmö. Och jag skulle nog vilja säga att vi har något liknande drivkrafter och incitament i Motala. Den första, det är arbetslösheten. Och då ser ni, och det här är på alla arbetssökande i förhållande till den registrerade arbetskraften. Det blir inte en blandning nu, men det här är mars siffror. Vi har 11,4% i arbetslöshet. Östergötland har 9,6, riket har 8,2. Det är egentligen bara Norrköping. Ett tag så låg vi över Norrköping också, men Norrköping har gått om oss. De har haft tuffa varsel och liknande. Så det är en del. Vi har en hög arbetslöshet i Motala. Det här, jag fick inte till en karta på det här, men det här är ungdomsarbetslösheten. Är det. Och då har riket en ungdomsarbetslöshet på 14,6%. Östergötlands län en arbetslöshet på 17,9%. Motala har en ungdomsarbetslöshet på 25,8%. Det är den 22:a högsta i hela landet. Och tro mig, då är det väldigt många små bruksorter runt omkring i Sverige som toppar de där första platserna. Så det är en besvärlig del.
Vi är fortfarande inne i motivationsdelen. Det här är faktiskt en bild på ungdomsarbetslösheten sett över tid också. För det är en viktig aspekt i det hela. Från 2004, nu har vi ändrat skala, nu pratar vi om jämförelse med befolkningen, men det var så vi mötte det tidigare. Från 2004 så kan ni se att när vi hade de stora nedläggningarna, de enkla instegsjobben på arbetsmarknaden försvann, då ökade ungdomsarbetslösheten relativt markant. Och ni ser att vi skiljer oss ifrån riket ganska rejält på så sätt. Det har också inneburit att vi faktiskt har ungdomar som aldrig har kommit in på arbetsmarknaden eller som har varit långtidsarbetslösa väldigt länge. Mm. Jag har 20 minuter på mig så jag kör ganska snabbt, men ni får hejda mig vid frågor och så. Det här, det är en bild på utsatta grupper. Och utsatta grupper, då räknar vi utom europeiskt födda, funktionshindrade, högst förgymnasial utbildning. Gymnasieutbildning är faktiskt en garant för att man står sig lite starkare på arbetsmarknaden. En viktig sån. Samt personer mellan 55 och 64 år. Är man mellan 55 och 64 år så står man faktiskt lite längre ifrån arbetsmarknaden. Särskilt om man har kommit från arbeten som man har jobbat i länge. Men de yrkena inte riktigt finns på arbetsmarknaden i dagsläget. Det är faktiskt en ganska besvärlig situation. Något som vi har fått erfara vid de stora företagsnedläggningarna på så sätt. Men tittar vi på den här så ser vi att de gröna utsatta grupper, de blå är ej utsatta. Och då sträcker det sig från 2003 och sen framåt. Men vad som har hänt på de senare åren, det är att de som ej är utsatta har gått ut i jobb. Vi har haft en högkonjunktur. Folk har gått ut i arbete. Men samtidigt har vi fått in fler på arbetsmarknaden också. Vilket har gjort att gruppen av utsatta grupper har ökat. Så de utsatta grupperna har inte fått samma del för att ta del av arbetsmarknadens högkonjunktur på så sätt. Och det här är Motala plus Vadstena. Det här är en del till. Det är etableringsuppdraget. Jag har gjort en jämförelse med Linköping och Motala. Jag säger det än en gång till. Alla som är nyanlända är inte långt ifrån arbetsmarknaden. En del kommer med kunskaper och erfarenheter som kan komma in. Men en del kommer utan en utbildningsbakgrund och liknande. Kanske lite äldre också. Vilket gör att då står man faktiskt relativt långt ifrån arbetsmarknaden tyvärr. Den blå är Motala och det röda är Linköping. Linköping har en ganska mycket större befolkning än vad Motala har. Men ni ser att just nu så har vi fler etableringsuppdraget i Motala än i Linköping. Sen kommer Norrköping på 900 ungefär. Så de ligger en bit över. På så sätt. Men vi har en relativt stor andel och många har också kommit med relativt låg utbildningsbakgrund utav den här. Den sista jag tänkte i den här motivationen, varför är det så viktigt att jobba med de här frågorna, så är det bara sjukpenningtalet. För på något sätt så säger sjukpenningtalet någonting, hur mår folk som både är arbetslösa men jobbar också. Alltså hur många sjukpenningdagar de tar per år per person. Och då ser ni att det lyser rött i både Motala och Vadstena. Det ger i alla fall en indikation på hur det ser ut. En del av de här människorna kanske kommer ha en längre tids sjukskrivning, behöva rehabilitering till arbete, byta yrkesområde. Mm. Då har ni liksom fått grunden. Jag kanske slår in lite öppna dörrar. Men då har ni förstått grunden lite grann. Att jag tror att i Motala så har vi drivkrafter, för vi måste göra någonting. Vi som samhälle, inte kommunen, inte företagen, inte föreningarna, inte arbetsförmedlingen. Utan alla vi måste göra någonting för att kunna se det här. För vi kan inte ha ett samhälle där allt för många står allt för långt ifrån arbetsmarknaden under en längre tid. Det leder till kostnader för oss alla. När är det då aktuellt för arbetsförmedlingen att jobba gentemot den sociala ekonomin är frågeställningen. Det är lite kryptiskt där, men det är det som är grunden. När är det aktuellt för arbetsförmedlingen att jobba mot den sociala ekonomin? Och då är det så att den sociala ekonomin, som jag definierar som organisationer, föreningar, sociala företag, hjälporganisationer. De är en ganska stor och viktig samarbetspartner mot arbetsförmedlingen för att hjälpa de här grupperna av arbetssökande som står en bit från arbetsmarknaden att komma in. Det görs utifrån lite olika steg. Jag tänkte ta upp tre som i alla fall säger lite grann grunden. Den första vi har, det är någonting som vi vill utveckla. Någonting som vi tycker är jätteviktigt. Jag vet att Motala kommun tillsammans med massor med föreningar och folkbildningsförbund driver
hårt det här med att hjälpa till i integrationsprocessen. Att kunna få dem närmare arbete, lära sig svenska snabbare genom att kunna vara integrerade och aktiva i föreningar som någonting är deras intresse också. Språkpraktik, men vanligt engagemang är faktiskt vara delaktig i en förening. Det är en viktig del. Den andra delen, och då kommer vi till det du sa, att vet du nu, vi utgår ju från den sökande. Det är ju från den sökande som vi har syftat att leda närmare arbetsmarknaden. Vi har sökande som är i behov av en arbetsträningsplats, en prövningsplats, en sysselsättningsplats som man har i jobb- och utvecklingsgarantin i sysselsättningsfasen. Det heter tidigare fas 3, sysselsättningsfasen, där man de facto är ute i en organisation och jobbar och är med och känner en delaktighet. Det här är ju någonting som vi söker utifrån den arbetssökandes behov. Det är en jätteviktig del i det hela. Vi letar efter sådana platser som möter de behoven som en arbetssökande har. Och det vi vet om är att den sociala sektorn, både sociala företag, hjälporganisationer men föreningar också, har en väldigt bra förmåga att kunna ta hand om individer som står en bit ifrån arbetsmarknaden genom att man brinner. Det finns en humanism som förenar oss alla på så sätt. Det här är praktik, arbetsträningar, sysselsättningsplatser som vi finner. Och där skickar vi oftast med en viss ersättning också. När det är ju kostnader man har med en sysselsättningsplats naturligtvis. Och då var ju syftet att stärka individen närmare arbetsmarknaden. För det är ju det som är Arbetsförmedlingens uppdrag. Sen har vi föreningar har ju möjligheten att skapa goda medborgare, att skapa engagemang med hela den delen. Men Arbetsförmedlingens uppdrag då är gentemot arbete. Den tredje delen, då handlar det ju egentligen om att, vet du nu, att hitta en arbetsplats, att hitta en egen försörjning, att hitta en anställning för en person som kanske inte riktigt klarar av den reguljära arbetsmarknadens krav. När det är ett vinstsyfte där du måste tjäna ihop din egen lön på så sätt. Utan där det kan finnas möjligheter för anpassningar och för att man faktiskt ska kunna få verka utifrån sina förutsättningar på så sätt. När det kommer till dem, då går vi oftast in med något anställningsstöd. Det kan vara anställningsstöd som baseras på att man har en funktionsnedsättning. Det vill säga att vi kan gå in och anpassa lite grann. Och då betalar vi också en ersättning för den delen som man inte kan utföra. Det kan också vara anställningsstöd som är kopplade till att man har varit långtidsarbetslös. Då är det inte en anpassning på samma sätt. Men vi går in med en relativt stor ekonomisk del för det. Det här, det är ju våra, det är Arbetsförmedlingens beröringspunkter med den sociala ekonomin. Så vårt syfte är inte att utveckla den sociala ekonomin. Vårt syfte är inte att se till att föreningar blomstrar. Utan vårt syfte är att hjälpa individer närmare arbetsmarknaden. Men det finns väldigt många beröringspunkter med såväl idrottsföreningar som intresseföreningar som sociala företag och som hjälporganisationer. Och då kommer vi till det som Jonas egentligen bad mig att göra. Och det var på något sätt att ge en bild av hur jobbar vi då. Om vi tar sysselsättningsplatser som vi letar efter. Och det är jobb- och utvecklingsgarantin. Man har kommit efter 450 dagar. Man ska ut i en sysselsättningsplats. Finnas i ett sammanhang. Skapa en samhörighet. Ute och verka. Då ser fördelningen ut så här. 40% av alla personer vi har placerade i en sysselsättningsplats är i föreningar. Det är en jättestor del utav vårt arbete här. Att hitta platser för personer där de kan växa, få verka i en miljö där de tas hand om och kunna bidraga och stärka som individer. Hjälporganisationer 10% och sociala företag 3%. Nu är vi ganska hårda med vad vi betecknar som sociala företag. Det ska uppfylla alla kriterier för sociala företag med transparens och medlemsinflytande. Ingen ekonomisk vinst utan det ska återinvesteras i verksamheten och i de delarna. Det finns vissa som ligger på gränsen och då har jag valt att lägga in dem i hjälporganisationer för det kanske är det syftet här egentligen. Tittar vi på de här så kan vi se att vi har 96 placeringar i föreningar, 18 idrottsföreningar. 3 trossamfund, 13 intresseföreningar och folkbildningsförbund. Nu behöver det här inte vara Motala och Vadstena, utan det kan vara Skänninge, det kan vara Mjölby, det kan vara Linköping också. Så man kan inte dra den slutsatsen att det är i Motala.
Fast man kan göra en liten aspekt i det hela. Och det är att i Motala kommuns föreningsregister så finns det 390 företag. Har vi någon? Anders, du har väl järnkoll på det. 390 företag fick jag fram när jag föreningar när jag sökte där på så sätt. Och här ser ni hur många som vi åtminstone, det finns en jättestor utvecklingspotential i det här. Det vi ser är också att våra sysselsättningsplatser faktiskt ofta leder till en anställning också när de är i föreningen. Att man ser att man hittar de här möjligheterna att kunna faktiskt anställa individer med ett stöd. Hjälporganisationer har vi 23 placeringar, sociala företag 6 placeringar. Men totalt är det cirka 7 miljoner i stöd per år som går ut till föreningar och så från Arbetsförmedlingen kring sysselsättningsplatser. Här har vi ett behov av fler sysselsättningsplatser. Men det är utifrån att stärka den enskilda individen som vi fattar besluten om. Det här är lönebidrag och trygghetsanställningar som vi har. Och det är alltså anställningar som är kopplade till en funktionsnedsättning. Det vill säga att vi ger stöd utifrån att man behöver göra anpassningar. Vi har totalt 28% av alla de här som faktiskt kan härstamma från den sociala sektorn. Övriga kommer ju från företag och kommun och liknande. Och tittar vi samma sak där så ser vi att det är 66 anställningar i föreningar. Vi har relativt mycket idrottsföreningar, trosamfund, intresseföreningar, folkbildningsförbund. Vi har 31 hjälporganisationer och sociala företag och vi har 52 anställningar på så sätt. Nästan 19 miljoner när jag räknar ut det lite schablonmässigt hur mycket stöd som går ut i sådana anställningsstöd. Så vad jag på något sätt vill få fram i det här att vi har grupper som står väldigt långt ifrån arbetsmarknaden. Vi har relativt ganska stora stöd som vi kan hjälpa till med att utveckla på så sätt. Vi har relativt, jag skulle inte säga få företag, men det är relativt få föreningar som ser. Och det är ofta de större föreningarna som jag ser är de som vi knyter till både anställningar och sysselsättningsplatser på så sätt. Så på Jonas fråga lite grann som, för du har varit hos mig och så har vi satt oss ner och så har vi pratat om det här. Vad är det som behövs? Vad ser ni i Arbetsförmedlingen för behov? Ja, vi har personer som står långt ifrån arbetsmarknaden. Vi har personer som skulle må bra utav att komma ut i föreningar, organisationer, att få växa tillsammans, att få komma närmare arbetsmarknaden. Vi har personer som faktiskt står så pass långt ifrån arbetsmarknaden att man kanske inte kommer kunna klara av de reguljära kraven på arbetsmarknaden. Och då är den, jag ska inte säga sekundära arbetsmarknaden, men vidgade arbetsmarknaden, om man får använda det uttrycket på så sätt, är en jätteviktig del. För vi som samhälle har inte råd att inte försöka att utveckla det här. Så om man fick göra en önskelista, det vore ju fantastiskt med en önskelista på så sätt. Nya sociala företag eller en utveckling av befintliga sociala företag. Inte i någon second hand. Nu har vi konkurrens på den här sidan på så sätt. Men en vidgad med olika branscher med sociala företag. Det vore högst upp på prioritetslistan. Då skulle jag vara väldigt glad. Jag tror, och det har vi diskuterat lite grann. Jag tror det finns en stor potential inom föreningslivet. Idrottsföreningar, intresseföreningar. Att både kunna utveckla sin verksamhet, att faktiskt kunna göra alla de här sakerna och vet du nu, samtidigt kunna knyta ihop det. Jag tar din fråga direkt. Vad ger ni för stöd till den som vill starta upp ett socialt arbetsintegrerat företag? Konkret, vad kan ni ge för stöd här i Motala Vadstena? Ja, det är en jättebra fråga. Och det är en fråga som vi får ta med oss lite grann till Jonas också. Så vad Arbetsförmedlingen kan ge för stöd, att vill man starta ett kooperativ eller ett socialt företag, då har vi starta eget naturligtvis som vi kan ge till personer under 6 månader. Men min bild av att 6 månader för att starta ett socialt företag är relativt kort om tid. Det går inte.
Ett socialt företag måste på något sätt få växa fram och utvecklas och sen knoppas av. Nu har vi ju Madeleine här också och Samordningsförbundet där vi har Grenverket som är ett av våra sociala företag som fick växa fram och sen knoppas av. Jag tror att man behöver fundera på oss aktörer tillsammans. Hur kan vi underlätta? Hur kan vi göra det möjligt för att sociala företag ska kunna få växa fram under en lite längre tid? Men rent konkret från Arbetsförmedlingen så kan vi ge 6 månader starta eget för att starta upp ett företag tillsammans. Oavsett om det är ett socialt företag eller om det är ett privat näringsdrivande företag på så sätt. Skulle ett sånt bidrag kunna gå ut till en ideell organisation för att dra igång en sån verksamhet? Nej, det är alltid kopplat till individen. Så det vill säga att det måste vara en arbetssökande som väljer att starta upp ett företag. Däremot har vi haft lite sådana diskussioner där flera arbetssökande känner vi kanske skulle vilja dra igång någonting. Och då kan vi gå in med stöd för att starta eget för varje enskild deltagare. Men här är ett litet problem. Jag tror man på något sätt behöver ge något mer stöd. Nu ser jag min... Oj, här. Niklas börjar va? Nej, men jag tänker på, rent praktiskt så har man ju Arbetsförmedlingen centralt för något år sedan, om jag inte är helt minns fel. Så gjorde man ju ett pilotprojekt vad gäller just startandet av arbetsintegrerade sociala företag, 40 veckors utbildning. Hur har det pilotprojektet slagit väl ut, eller har det inte slagit väl ut? Är det någonting som är aktuellt för Motala i framtiden? Alltså, hur... Där har du nog mer information än vad jag har riktigt om det faktiskt, på så sätt. Vi har en starta eget utbildning, men det är ingenting som har varit aktuellt. Vårt marknadsområde sträcker sig från Stockholm ner till Motala i grund och botten. Och där har vi inte diskuterat någonting sånt. Ja, så det gör man ju centralt att vi upphandlat den. Det var 40 veckor lång. Vet du vilka orter det hade bedrivits på? För Stockholm har väl en ort. Det handlar om egenanställning i sista änden. Alltså egenanställningsföretag. Men det kan vi väl ta reda på till nästa absolut. Gång. Ja, absolut. Det är ju ett sånt sätt. Ja, absolut. Torbjörn. Ja, nej, men det är väl så att Maggan, det är att få stöd att starta upp sociala företagsjobb och med dig som frontfigur nu alltså för att skapa sådana stödstrukturer för det. Så det finns ju, ska inte Arbetsförmedlingen ta på sig den rollen alls, utan det är ju samhället. Frågan är att det som är sant är att Motala kommun då försökt det här året att titta på, behövs det en stödstruktur för den sociala ekonomin? Och det är väl det någonstans vi måste komma fram till vad som händer efter det här året nu. Och den här samlingen här idag, alltså behövs det en stödstruktur och skulle man kunna komplettera det med den här som Göteborg gjort, en överenskommelse om samverkan mellan Motala kommun då och sektorn sociala ekonomin. Skulle exempel du se det som att där skulle förmedlingen vara med i ett sådant tänkande samverkansavtal? Ja, absolut. Det skulle vi kunna vara. Och vi skulle kunna vara delaktiga och kunna erbjuda ett nära stöd och en nära relation på så sätt. Skulle du se att det skulle finnas en vinst om att ha en stödstruktur typ som i Göteborg med det här stället som man kan vända sig till och där det finns då kanske 100 föreningar kopplade till för att lättare få ut och hitta vägarna i det här? Mm. Ja, min andra punkt där, vet du nu, det var just inom föreningslivet. För när jag ser och tittar på hur många föreningar som vi har kontakt med och hur många föreningar som finns i Motala så ser jag att det finns en otroligt stor utvecklingspotential. När jag pratar med mina förmedlare och vi diskuterar varför kommer vi inte till mer? Ja, men då kommer det till sådana saker att många föreningar drivs med ideella krafter. För att vi ska ha en arbetsträning och så krävs det en handledning på så sätt. Många föreningar är också lite oroliga för att ta steget till att anställa och bli arbetsgivare på så sätt. Så någon stödstruktur som kan stärka föreningar i att ta klivet på så sätt tror jag faktiskt är nästan ett måste för att man verkligen ska kunna utnyttja potentialen. Alltså inte ett socialt, i det här fallet en social entreprenör. Dra igång en verksamhet som egentligen handlar om att stötta de föreningar som då behöver anställa folk. Och vara den här personen som de inte kan ha. Mm. Är en sån sak en möjlig väg att gå? Ja, det skulle kunna vara helt möjligt på så sätt. Det skulle kunna vara. Jag tänker efter så att jag inte lovar för mycket nu. Men det är en lösning förstås. Alltså, hur ni sen gör lösningen. Alltså jag hoppas att dagen idag är inte att hitta lösningen. Dagen idag är att hitta inspiration till lösningen.
för att träffas ytterligare en gång, tänka vidare och sen hjälpas åt att se vad finns det för olika vägar som just ni i Motala kan gå. Det är så lätt att man blir lösningsfokuserad direkt för vi funkar så, eller hur? Men vila lite i inspirationen tror jag idag. Och du har gett jättemycket fin inspiration. Ja, men vad bra. Jättebra. Ja. Alltså jag kände, jag har inte riktigt avslutat. Ja. Kommentera det när vi pratar om stödstruktur. Ja. Jag tror att det är viktigt att man låter föreningarna bygga sin egen stödstruktur så att man inte bestämmer att man gör någonting för föreningarna. Jag tror att de ska vara med och göra det själva. Min tanke här var just att den som startar upp den sociala entreprenören, om det är en organisation eller vad det nu är för någonting, är naturligtvis den som driver det. Och som tar fram det, så det handlar inte om att kommunen ska starta det här. Och då ligger ju i dess intresse, och någon anledning så har man ju tyckt att det här tycker jag är en intressant sak att göra. Kan jag bara få säga det du sa, så vi får det också så att alla hör det på så sätt. Att det du poängterade, det var att det är nog viktigt att en stödstruktur för föreningar inte läggs fram som en färdig lösning av kommuner och liknande, utan det viktiga föreningarna får vara delaktiga i att kunna ta fram den här stödstrukturen på så sätt. Anneli, också en sista fråga. Men alltså, det är väldigt mycket fokus på föreningar nu när det gäller den stödstrukturen för kooperativ eller så. Va? Men jag menar, det behövs ju en stödstruktur överhuvudtaget för den här tredje arbetsmarknaden. Mm. Oavsett om det är föreningar eller om det är massa människor som har idéer och som inte vågar starta själv. Jag jobbade själv under mitten av 90-talet på uppdrag direkt ifrån arbetsmarknadsdepartementet med något som heter kooperativ arbetsmarknadspolitik. Och man var ute då i landet och istället för starta eget så hade man alltså ett stöd som hette Starta vårat. Och det var allt uppifrån lantmarkerna ner till Skåne. Och det byggde just med tanken på att ensam kanske inte vågar starta någonting. Men tillsammans skulle vi kanske kunna göra det. Och det var ju en ekonomisk förening i botten. Och då var ju samarbete med föreningsbanken också. Så det var alltså banken med på den här delen. Så att de här tankarna har ju spirat förut. Men det handlade ju inte bara om föreningsliv. Det handlade ju också om överhuvudtaget den som hade en idé. Och det kommer att göra och just också när det gäller den ekonomiska och kooperativa och så vidare. För vi har ju ingen sån stödstruktur alls nu att erbjuda. Så vi har det, starta eget företag och för kvinnor och allt möjligt. Så. Men det här har vi ju ingenting för. Nej. Jag håller med dig fullständigt. Så därför måste vi ge in den plutten så att säga, eller den delen för att ge förutsättningar. Och det var ju precis som svar på din fråga att alltså, det är svårt. Ska man starta ett företag så krävs det oftast ett socialt företag så krävs det oftast en längre tid och det ska få växa fram. Och där har vi inte någon riktigt bra stödfunktion i dagsläget i Motala kommun på så sätt. Hinner vi en fråga till? Du får ta det jättesnabbt. Ja. Nej, men jag vill bara förtydliga dig också att alltså, lyssna på föreningar, det är ju det precis Jonas gör nu. Det är ju inte att kommunen sätter sig och det här ska vi göra nu och nu ska alla tycka det här är bra, utan han har besökt jag vet inte hur många föreningar. Så att vi, och inte bara föreningar heller, utan det är ju tillväxt och vi har ju en massa olika intervjuer på gång för att se vad är det vi behöver. Så att det är inte att vi sitter och kommer på vad vi tycker är kloka idéer, utan vi lyssnar ju på föreningen. Så det tror jag är viktigt att lägga till. Jag tycker det låter jättebra. Och sista innan jag avslutar så ska jag bara säga att när jag är ute och vi är på möten och jag träffar både föreningar och kommunen och företag och så upplever jag att det finns ett väldigt, väldigt stort engagemang i Motala. Och det är ju liksom grunden för att vi ska kunna bygga vidare på någonting, så är det ju det engagemanget. Så. Tack så mycket för att jag fick komma. Tack för att du kom. Tack.